Fan, det känner man upp och ner. Titta, det är fan gratis Redbull. Yo! Boys, jag ser hur ni blir taggade av att bara se det här. Kan du förklara vad man ska göra samtidigt som jag filmar folk? Man ska ta ett såklart, fylla med matte, springa upp på den här såpabanan och hälla det i där den här blir. Och du ska få fylla den liksom. Det är laget som har fyllt vinner. Vad är på vita duken? Såpa. De sopade precis innan jag skulle rulloppa. Det här skulle väl sammanfatta hur man ser ut. Squad goals! Skaffa lite squad goals! Lite squad goals! Och sen bara den här. Ja just det, så är det. Jag är den bästa personen för din bilen! Okej, sammanfattat det som jag har hunnit göra nu till klockan typ 10 eller vad den är, 10:30. Exakt 10:30. Så jag har endast hunnit parta lite snabbt när det gäller till att hoppa runt och dansa. Så det har jag gjort nu. Jag har inte kunnat filma för jag har bara 11 minuter kvar film och jag ska kunna filma hela kvällen i princip. Men jag försöker tömma SD-kortet som är hemma då, så får jag fixa det någon annan gång. Men annars, om ni ser bakgrunden, så måste jag tillbaka. Och rösten, den är som den är, men vi hörs, typar jag. Stå kvar här. Stå kvar, stå kvar.
Vinka till kameran! I almost died. Nej, skulle lobba bolljäveln bara. Inte alls illa, men... holy fan! Det gör fan inte ont. Åh, hemskt ifall ska... Åh, vad hemskt ifall ska bli infekterat. Nej, det är därför jag... Men du måste dra nu, jag vet inte hur kvar den liksom. Nej, men det är kött på den alltså. Ja, jag ser det. Okej, okay, två alternativ. Kapa foten. Nej, okej, tre alternativ. Ett, boom, slit av den. Två, klipper. No. Tre, vi lindar den så. Så går det lossna av sig själv. Och kapa tån, ska ja. Men vad tycker jag? Alltså vi kan ju bara plåsta eller slash linda. Men gör det. Då är det fram, fram och skär. Fram och skär, fram och skär. Jo! Efter, tar du kurrgröt och gör det lite. Och jag kommer inte kunna filma alls mycket för jag har bara 4 minuter kvar. Jag ska hur som nu, du ska duscha, jag ska mysa och äta, och sen så måste vi, ja, jag ska hinna skriva in mig på nationen också. Måste hinna det.